Ni stramar åt med 8 miljarder kronor. Var tas de pengarna ifrån? Ja, det handlar dels om att vi ökar avräkningarna på biståndet. Det handlar också om att vi begränsar en del arbetsmarknadspolitiska program och senare lägger en del investeringar. Sammantaget så visar det här att regeringen är beredd att fatta de besluten som krävs för att vi ska ta ansvar för landets ekonomi. Jag står ju här med det som det då kommer tas ifrån. En av dem är ju arbetsmarknadsprogram. Vad innebär det? Ja, det innebär att det kommer bli en del billigare program än vad som tidigare var planerat. Men det är så att Arbetsförmedlingen kommer att ha mer pengar nästa år än de har i år. Samtidigt som det är ett väldigt tryck på arbetsmarknaden. Vi ser att jobben växer till och arbetslösheten går ner mer än vi trodde i höstens budget. Men ni framhåller ju jobb som en viktig faktor för Socialdemokraterna. Varför just spara där? Ja, visar att regeringen, vi har varit tvungna att vända på många stenar och vi är beredda att fatta de besluten som krävs för att klara utgiftstaken. Och här är ändå bedömningen att när Arbetsförmedlingen får mer pengar samtidigt som det går väldigt bra på arbetsmarknaden, ja, då bör det vara en möjlig åtgärd att vidta. Om vi tar det biståndet, det tar så mycket pengar därifrån och det har varit kritik kring det, vad säger du om det? Ja, samtidigt är det så att Sverige är till exempel den största bidragsgivaren per capita till FNs flyktingarbete. Vi är också det land i världen som tar emot flest, eller inte i världen men i Europa som tar emot flest flyktingar per capita. Och tycker att det finns goda skäl för att vi följer de regler som finns i OECD och gör en del avräkningar på biståndet. Vad säger du då till de biståndsorganisationer som är kritiska mot det? Ja, samtidigt är det ju så att vi tar ett väldigt stort antal flyktingar och tar ett stort ansvar för att ta emot flyktingar. Och då är det helt enligt reglerna att kunna göra avräkningar på biståndet. Det är heller inte så att vi gör fulla avräkningar utan vi har ju begränsat dem till inte mer än 0,3% av BNP. Och det fanns ingen annanstans man kunde ta de pengarna? Ja, då hade man ju tvingats göra ytterligare besparingar på andra åtgärder. Utan vi har ju gjort både det men också bedömt att vi kan göra en del ökade avräkningar på biståndet. Dels mot bakgrund av att vi är en av världens största biståndsgivare. Även med de här avräkningarna kommer ju ligga i topp i världen i bistånd. Och det tycker jag är bra, det ska vi också göra. Men givet att vi också tar så stort ansvar för flyktingarna så tycker jag är rimligt att vi kan göra en del avräkningar. Kommer staten vara tvungen att låna pengar nästa år för att klara flyktingströmmen? Självklart så kommer den ökade flyktingströmmen nästa år att påverka de offentliga finanserna och det kommer att öka kostnaderna för flyktingar. Samtidigt väldigt tryck i ekonomin och jag kommer ju redovisa en samlad bedömning av de offentliga finanserna på måndag.